det här går inte. Man kommer ju. Ja. Alltså jag känner mig alltså, nu känns det ändå om jag bara rycker ut det bara. Så hjärnan hänger med bara. Aj, den åker upp. Alltså sitter alla med telefonen och... Det här kommer inte gå, jag kommer aldrig kunna bli. Alltså jag vill inte se så där det kommer ut så här det gråa. Vänta. Alltså Sara. Hur Sara, vad gör du om du tar ut den där sen och så fastnar den en bit? Jag måste ta ett annat papper. Då bara... Hur lång var den där? Nej, det här går inte. Vad heter den banan då? Du behöver inte stå mot mig. Då är de som beundrar dig. Åh, vad gott. Jag gör så att jag skulle få näsblod.